Transformers, Hunt for the Decepticons, Sea Spray, yay, vi har fått en Sea Spray, Sea Spray, Sea Spray. Som ni ser så är Sea Spray en ofullständigt transformerad Transformer. Nej, han är en slags svävare. Och Seaspray har en liten gimmick. Här bak fäller man ner den här. Och så tar man en av sina scouts. Helst ska det vara Breacher. Jag har inte Breacher än. Men man tar sin scout och bara... Bum, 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 bum. Kör på, fäller upp här. Sin ofullständigt transformerade scout. Så. Kan man gärna ta de här och hucka fast han lite grann med. Så har vi faktiskt en transportbåt. Man kan transportera scouts. Men som sagt, tanken är väl precis som Mindwipe och Nightstalker. Att det här ska det vara Breacher. Sea Spray har trevliga små hjul här under som man rullar på. Han har sina de här. Och de skjuter förstås. För att undvika olyckor så plockar jag bort dem. De brukar ha för många flyga iväg. De här har faktiskt... Ser ni? Att det snurrar där i. Ja. Nej. Men de snurrar. Gör de. Så, vad kan jag säga om Sea Spray så här innan transformation då? Väldigt... Simpel, men effektfull Voyager med en väldigt simpel transformation. Så ja, vi sätter väl igång. Nu vet jag att jag kanske inte följer instruktionsboken för jag har inte läst den. Men i alla fall. Börjar man dela på dem där. Och så får vi dem att lossna härifrån. Så. Vilket gör att vi kan försiktigt lossa ut benen här. Så. Vi tar den här delen här och vi tar för den upp hit som ni ser hela vägen. Och så tar man den här röran man får här och man rättar till så att vi får den fina detaljerade sidan framåt för runt benet. Och här ser ni att nu ser det ut som att man har brutit något, så vi tar och vrider runt så där och samma sak här. Den hit. Och de hit. Sådär. Så har vi fått hans ben. De här fäller man ner för de ska föreställa hälar så att han står stadigt. Så. Sen vad vi gör då, det är förutom att höja upp kameran. Så ska vi inte zooma in. Så tar man och lossar de här armarna härifrån. Ska vi se. Enklast är förstås att fälla hela den här delen då. Och göra det. Så nu vilken snygg redning jag gjorde där. Så, här har vi en peg. Här har vi ett hål. Peggen i hålet. Så sitter den bra. Och de här har vi då fyllt in. Och vi passar på att vrida runt dit de där. Så. Nu tar vi och särar på det här paketet lite försiktigt. Så där. Så vi vrider dem hit och vi följer in den där när vi ändrar igång. Så. Sådär. Följer in den här biten. Så. Och ut med armen. Sådär. Här har vi då Sea Spray. Rätta till kameran. Okej, vi kan börja kolla in hans head mold. Ett dykaransikte. Trevligt. Det går att höja uppåt så han kan göra, man kan använda honom till att simma. Så, en sak som jag vill visa som jag tycker är förkastlig och kass. Det här under fötterna. Så tar vi tag här. Och vi fäller ut här. Och vi fäller ut här.
Så, och det innebär att Seaspray har små simfötter. Jag tycker det är förkastligt, så att jag låter dem vara inne. Helt enkelt, ställer tillbaka han här. Så. Vi kontrollerar fokus. Så, pressa lite den här äntligt. När man ändå är inne på dykare så ser det ut som man faktiskt har lufttuber här bak. Så, jag tycker de har vidare om så att de har den där propellerbiten, eller de här utblåsen neråt. Så. Sådär. Som sagt, de här ska jag använda som sporrar. Jag tycker om att rikta dem lite mer uppåt, men det där gör ni som ni vill. Så. Jag har glömt en sak här. De här tampanelerna tar man förstås och skjuter in. Seaspray, han kan hålla i sitt vapen. Där hände såna olyckor jag pratade om. Och han kan förstås ha kvar dem här under. Han kan förstås ha kvar dem där under också. Vilket jag föredrar. Det är min som jag tycker om att ha dem. Faktiskt. Så. Seaspray är en väldigt trevlig Voyager. Utseendemässigt så är han väldigt egen. Måste jag säga. Och det tycker jag om. Däremot så hans robotform hindras lite grann av den här backpacket han har där bak. Jag tycker att han är lite kort. På något sätt för att vara i Voyager. Jag har lite svårt att få en ordentlig längd på han. Artikulation i övrigt så är det armarna. Det är här. Och handledarna går, händerna går att röra lite grann. Han har bena där han har fram och tillbaka, ut och in. Vrist, höft. Ingenting i knät. Och foten sitter på. En liten joint leder. Storleksjämförelse då. Så. Ska vi bara få in lite bättre bild här. Så tar vi Classics Starscream. Och ställer ner här bak. Nej, oj, vänta nu. Det blev fel. Ursäkta. Classics Starscream. Så, som ni ser. Alltså, ja. Vi kan ställa in Voyager Prime när vi ändrar igång. Någonstans där mitt emellan. Och bara därför att jag vill, kan och får. Så ställer vi in en av mina favoritscouts just nu. Eller en av mina favorittransformers just nu. Windcharger. Så. Och bara för att få en storlek till. Så kan vi ställa in något som syns bra. En Generations Minicon. Så, där har ni. Han. Och så kan vi lika gärna ta. Nu ändå håller på. Leader Class Prime. Så, som sagt. Det är lite skillnad på dem. Faktiskt. Men ja. Så, nu kan du inte klaga på att inte gjort den ordentligt. Så, men kan jag ändå rekommendera Seaspray? Självklart kan jag göra det. Han är en trevlig figur. Han ser bra ut. Han är, alltså, det är trevligt med lite andra färger än bara rött och blått och sådär. Visst, han är lite blå och sådär. Men han är väldigt egen och han är väldigt vattnig, vad jag försöker säga. Han passar vattentemat väldigt bra. Jag tycker att han är ett bra köp. Och som sagt, jag samlar på det som har med G1 att göra. Och jag kan ställa honom i min samling med G1 Classics eller figurer. Han passar helt okej därför att han har en ny. Han ser ny ut. Alltså han har lite samma design. Lite samma. Det går lite åt samma håll som Classics-figurerna gör i deras nya designläge. Classics Generations, ja. Universe, ni vet. Så att ja, jag tycker att han är helt okej. Och för en generations samlare, en som vill ha
ha alla de här klassiska Generation 1-figurerna, alltså, så absolut så är han ett köp som jag tycker ni ska göra. Som sagt, den där har att klaga på att backpacket är lite stort. Men det är inte det att han är baktung, utan det blir lite grann så där utseendemässigt. Men ja, nej, jag som sagt var, jag kan inte säga annat än att det här är ett köp som ni borde ha. Jag kanske hade velat ha honom i en annan skala än en Voyager. Jag kanske hade velat ha honom som en Scout eller som en Deluxe. Just för att han skulle kanske passat bättre in i min samling, i min värld så att säga då. Men jag vet att många andra är väldigt nöjda med honom. Så att vi får väl vara glada för att vi överhuvudtaget fått en C-Space som faktiskt har en ganska härlig hommage till sin Geta. Så Transformers, han... Nu ska jag börja läspa mitt i allt. Så Transformers, Masterpiece Grimlock. Nej, vänta nu. Transformers, Revenge of the Fallen. Det är inte heller. Nu går det jättebra. Transformers, Hunt for the Decepticons. Voyager, Sea Spray. When you don't know.